nästan. Nästan, och har haft stora framgångar här. 1985, det vill säga förra året, så segrade det här ekipaget, ja inte det här ekipaget, men denna ryttare, 6 gånger i Grand Prix-tävlingar. Nu vänder hon upp mot startlinjen på amerikanens Abdullah. Och där är hon igång. Hinder har hon nu klarat. 5 återstår. Men har inte samma elegans som Konrad Homsen. Men Abdullah är snäll och så välutbildad och så rutinerad att han går perfekt över varenda hinder här. Har nu bara 3-kombinationen kvar. Undrar naturligtvis lite granna vad det är för en ryttare som sitter på en. Och där i bild ser vi Konrad Homfeld längst upp till höger som tittar på hur det här går. Och stora applåder, långa applåder, hjärtliga applåder till kanadensiskan Gail Greenup, som nu är lika placerad med Nick Skelton. Hästen Abdullah hoppar här med sin sedvanliga spänst, kanske inte riktigt lika elegant som när Konrad Homfeld river, men nästan. Nu var det bra gjort av 26-åriga kanadensiskan Gail Greenup. Tack för det, säger hon. Men hon har de 2 svåraste hästarna kvar. Apollo och Japlop. Hur ska det gå? Nu är vi halvtid. Det är så lugn den här Abdullah är. Tyskarna är naturligtvis väldigt stolta över